hejsan. Idag så ska jag göra en liten review på en foundation som jag fick från Cray Cray. Och ifall ni har sett Cray Cray hallen som jag upp igår så vet ni vilken jag pratar om. I flera videor så har jag haft så här den här t-shirten och säkert den här tröjan. Alltså så att ni inte tror att jag filmar massa videos på en dag. För jag är inte att jag filmar varje dag liksom. Men det är så att direkt när jag kommer hem från skolan så sätter jag på mig någonting skönt och härligt och mysigt. Jag gillar bara undergrund jeans och sånt. Jag kan säga i stort sett alltid på mig de här byxorna. Och sen så tar jag denna t-shirten och denna tröjan. Det är en jättestor holster. Ja, då vet ni det. Men idag så ska jag göra då en liten review. Jag är inte så bra på att göra reviews. Det jag ska göra en review på är denna CoverGirl Outlast Stay Fabulous 3-in-1 Foundation. Och detta är i buff beige. Och jag antar att den är i 825. För det står där framme. Men denna ser ut så här. Och denna foundation är så himla omtalad på YouTube. Alla tycker att den är kanon. Och då vill man ju testa den själv. Och här bak så står det Lasting Power of Primer, Coverage for a Concealer and Blendability for a Foundation in One Shine Free. Jag har lite oljehy, inte kanon, men jag har lite oljehy. Typ på näsan och lite här. Då blir man ju lite glansig under dagen. Och denna sägs då att den ska vara en foundation som gör så att man håller sig matt hela dagen. Jag ville testa den här länge som att den sägs ska vara jättebra. Att jag brukar inte använda foundation i skolan. För jag var så himla spänd för jag ville jättegärna testa den så. Jag körde på bara. När jag la på den så använde jag en borste från Real Techniques. Det är den här, en stippelbrush. Jag gillar verkligen att använda denna stippelbrushen för den är jättebra. Så då kan man dutta in så här foundationen för det ger mer typ så här teckning och sånt där. Denna foundation är jättelätt att blanda och arbeta med. Och det är liksom inga svårigheter. Det blir inte kakigt eller det blir inte geggigt eller så. Utan det blir bara jämnt och fint. Och det ser så himlans naturligt ut. För mig är det i alla fall så att det syns jättelätt att ja, men hon har foundation på sig. När jag använder andra foundations. Men när jag har använt den här så det ser bara ut som min hud. Alltså det ser inte ut som att jag har massa foundation på eller någonting. Utan det ser så himla naturligt ut. Och det är så himla bra. Så det är jag skitnöjd över. Att den var så himla lätt att lägga på. Och att den jämnar ut huden jättebra. Och att det ser så himla naturligt ut. Och sen hållbarheten tyckte jag var så himla kanonbra. För tänk en hel dag i skolan. Massa lektioner och sådär. Så blir man ju lite så svettig. Lite äcklig. Jag som sagt som blir lite oljig. Näsan och sånt. Kolla på det här färget alltså. Jag är inte oljig. Näsan, inte olja, jag är matt och torr och vad man ska säga. Den ser fortfarande lika bra och naturlig ut som när jag la på den i morse klockan 6 om jag ska vara petig. Detta är absolut min nya favoritfoundation, den är så fruktansvärt bra. Och denna kostar typ 149 kronor tror jag att det var på Cray Cray i alla fall. Jag tycker den är skitbra helt enkelt och jag är jättenöjd över den. Och som sagt så håller den hela dagen, det ser så fruktansvärt naturligt ut. Och sen så är den även ett billigt pris. Så att det är liksom inte en jättedyr foundation. Alltså 149 kronor och sånt brukar ju foundation kosta ungefär. När jag får produkter av till exempel företag, då är jag fullständigt ärliga till er. För jag vill inte få massa produkter gratis och bara säga gott om dem för att jag fått dem liksom. För jag fick denna, jag var spänd på att testa den och jag säger detta helt från mig och inte att jag blir tillsagt eller någonting. För ja, så jag tycker att den är skitbra. Jag är jättenöjd över den, det är ny favorit och jag tipsar den bara starkt. Det vill jag att ni ska veta varje gång jag säger vad jag tycker om produkter. För jag säger verkligen här inifrån vad jag tycker om produkter. Det har ju varit så att när jag fått produkter av företag så tycker jag inte om dem. Och då säger jag det till er. För jag vill ju liksom inte tipsa någonting som jag inte tycker är bra. Att då köper ni det och det är inte riktigt så bra. Så ni vet liksom att jag är fullständigt ärlig. Och jag är ärlig. Den här är skitbra. Jag är jättenöjd över den. Och jag kommer faktiskt använder en hel del. Innan har jag använt BB-cream eftersom att jag tyckt att mina andra foundations har varit lite för synliga. Eller man ska säga att det syns att jag har foundation på mig. Så därför har jag använt BB-cream för att det blir lite mildare.
Men denna foundationen gör så att det ser ut som att man typ har pudercream, eller vad man ska säga. Alltså, det ser så himla naturligt ut. Så att den här kommer jag börja använda väldigt, väldigt mycket. Jag vet inte riktigt reglerna för att göra reviews. Jag säger vad jag tyckte lite här. Så ja, ifall vi ska ge den här 1-10 poäng. Ja, men kom igen, en 10. Den är så bra, den förtjänar en 10. Och jag hoppas att ni kanske har fått några tips på en foundation som ni kanske vill testa. Och på craycray.se så finns den här som sagt. Och i flera färdiga affärer, men jo, det gör du säkert. Leveranstiden på Craycray är bara några dagar. Jag fick hem mina produkter på typ 2-3 dagar. Ja, men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi. Hejdå!